Hejsan, Tobbe här, 16 maj och vi ska ta en titt på OMX S30 som öppnade uppåt med ett kraftfullt gap efter de positiva försäljningssiffrorna från H&M, och H&M stod ju för lejonparten av den här uppgången igår. Och frågan är ju nu då vad vi kan förvänta oss. Ja, rent statistiskt så har vi en dålig edge på en veckas sikt, kan jag säga. Inte desto mindre så är ju det här en positiv och ett positivt utbrott, men det vi inte vill se idag, det är en stängning under 1382, om vi nu vill ha uppgång alltså. Då har vi fått en turtle soup för nedgång, och ju kraftfullare den är, ju längre den penetrerar ner i tradingkanalen igen, desto större risk är det för ett kraftigt nedställ. Och naturligtvis med tilltagande volym. Nu är det en lurig dag idag, det såg vi på kolen, inte minst igår. Väldigt rörig sådan, minst sagt. Och det är ju lösen av terminer och så idag. Så att det kan bli, ja, det vet vi inte vad stora elefanterna har för agenda. Så det kan bli väldigt rörigt. Så det är nog inte helt fel att hålla koll på VWAP idag. Så vi har någon liten ledstång i alla fall. Hur som helst så är det kortsiktigt överköpt, och risken är nog stor för att vi får några dagars nedställ härifrån, tror jag. Men kommer köparna tillbaks i den här regionen, så ser jag det absolut som att vi kan leta efter positiva omslag och köpa för uppgång. Det är trots allt både på lång och på kort sikt så pekar det mest uppåt fortfarande.